finnas. De här önskar vi verkligen lycka till. Nummer 5, 7 och 8 håller sig på läst. Där gick hon igenom på noll fel och tre. Ecke på att vara riskiga. Då kör vi in på 30, startnummer 35. Malin Ingesson från Nybo. BK, BK, Easy. Nummer 9, 11, 12 håller sig beredd. Nummer 10 har inte heller dykt upp, så vi räknar inte på 8 och 10 som strutna. Okay.
tyvärr så blev det en liten disk där för bomen. Inbjud till en extra runda. 9 har vi nu på gång här och det är Kristina Johansson från Nydung med hunden Tuva, nummer 11, 12, 13. Jag måste gå förbi. Ja, gör det. Nummer 10, Malin Lindersson, Nivå, Bussons hund och Tisse, Aika. Vi är inte riktigt färdiga, vi ska bygga ut längs det här utanför också så att det...